Nu är klockan 10 och det är dags att börja det här webbinariet som jag och Walter på hejaolika.se har dragit igång. Och jag heter Anna Bars-Kornbom och ska vara moderator för den här stunden. En timme och vi ska beta av all världens problem, ungefär i alla fall. Och åtminstone de problem som vi har uppfattat finns kring stärkt assistans, lagändringen som trädde i kraft den 1 januari i år. Men innan vi börjar så tänkte jag att vi skulle ta en kort presentationsrunda. Och jag tänkte att jag ber er bara säga namn och vart ni kommer ifrån. Och jag väljer er i den ordning jag ser er på skärmen. Så Cecilia, du kanske kan börja. Ja, jag heter Cecilia Blank. Och jag kommer ifrån organisationen JAG, Jämlikhet, Assistans och Gemenskap. Välkommen, Ing-Marie. Ja, jag heter Ing-Marie Olofsdotter och jag representerar Riksförbundet FUB där jag sitter med i förbundsstyrelsen. Välkommen. Och så har vi Anneli. Ja, Anneli Karlsson heter jag och jag jobbar i egen regi som jag kallar för Funkkonsulten. Jag är specialpedagog och jobbar bland annat med utbildning och handledning inom lågaffektivt bemötande och tydliggörande pedagogik. Välkommen. Jessica. Hej, Jessica Gustafsson, advokat, CI, advokatbyrå, suppleant i Autismförbundets styrelse och mamma till son med svår autism. Jobbar uteslutande med LSS-relaterade frågor. Välkommen. Ulrika. Ulrika Westerlund som är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Välkommen. Malin. Ja, jag heter Malin Höglund och jag är också riksdagsledamot för Moderaterna. Välkommen. Och så Johan. Johan Klinthammar, jag är förbundsordförande för RPU. Jag kan också berätta att klockan 20:30 ungefär så kommer vi få sällskap av ytterligare en riksdagsledamot. Malin Danielsson kommer att ansluta då. Men jag tänkte börja med en kort inledning för att alla ska förstå vad det är vi pratar om för någonting. Stärkt assistans handlar om. Och stärkt assistans var då en reform, kan man nog verkligen lugnt säga, som planerades under lång tid. Det var en utredning och det var proposition och det tycktes till. Och, det var ganska lång tid det här. Och det innehöll flera olika delar när den genomfördes. Till exempel var det en del om egenvård och vård. Det ska vi inte prata om idag. Det berörde inte rätten till personlig assistans för vuxna personer med enbart fysiska funktionsnedsättningar. Det ska vi inte heller prata om idag, utan det vi ska prata om, det var några av de förslag som genomfördes. Vi kommer säkert att återkomma till andra också, men idag ska vi fokusera på stärkt rätt till för personlig assistans till barn. Barn skulle mycket lättare få personlig assistans eftersom man skulle ta bort någonting som kallades för föräldraansvar som såg lite olika ut på olika platser i landet. Istället skulle man ha ett schabloniserat föräldraavdrag. Man skulle också, man bestämde att personer som har ett utmanande beteende skulle få något som kallas för förebyggande stöd. Förut behövde man bevisa att det förekom incidenter. Det skulle man inte behöva längre, utan det man skulle bevisa det var att man behövde det här förebyggande stödet för att man inte skulle få ett utmanande beteende. Assistenterna skulle inte heller som tidigare behöva ha en nära eller särskild kännedom om den assistansberättigade. Och till slut så skulle personer som förmådde rent fysiskt att utföra sina grundläggande behov men på grund av sin psykiska funktionsnedsättning ändå inte göra det, de skulle också få rätt till personlig assistans. Det var egentligen ingen nyhet, men det hade inte riktigt fungerat kan man väl säga. När den här lagändringen presenterades så sa Lena Hallengren att det här var
den största satsningen på personlig assistans sedan LSS infördes. Man trodde att 2000 personer utöver de som redan var beviljade skulle få personlig assistans. 2000 personer. Dessutom så tillkom då alla i kommunen som hade kommunal personlig assistans som, nu, ja, som skulle få kommunal personlig assistans. Och dessutom så skulle ju de som redan hade personlig assistans få fler timmar. Så det var ju verkligen en hoppfull höst 22 får man väl säga. Hur blev det då? Ja, man kan väl börja och konstatera att det inte riktigt blev de här 2000. Jag tänker dela en bild som jag har fått ifrån Assistanskolls hemsida. Den visar att det blev inga 2000 fler. Det blev faktiskt just inte en enda person till. I augusti 23 hade 13 337 personer assistansersättning. Då var det en ökning med 3 personer sedan april. Den senaste månaden, alltså i september, eller ja, den här senaste månaden som har gått precis, så har personerna som har beviljats assistans minskat med 24 personer. Så det går ju inte riktigt åt rätt håll kan man säga. Nu ska jag försöka stoppa delning här. Det kan jag inte så, utan jag får göra så där istället. Där, stoppa delning. Ja, det här var inte riktigt vad vi hade tänkt oss. Och jag skulle vilja höra med dig, Cecilia Blank. Du satt ju med som expert i utredningen som förelåg stärkt assistans. Och senare har du skrivit en upprörd debattartikel i Aftonbladet. Hur ser du på det här? Vad är det som har hänt egentligen? Ja, det kan man faktiskt undra. För det här var ju verkligen, det var bra tänkt och det var ändringar i lagen som vi, alla vi som satt som experter, det var ju flera från brukarrörelsen och funktionshinderrörelsen. Vi trodde på de här. Vi tänkte att det här kommer att lösa flera av de stora problem som vi ser. Och det var ju, som du har varit inne på, det var ju tre av de viktigaste områdena. Det fanns ju flera områden, men det var ju att fler barn skulle få assistans och de barn som hade assistans skulle kunna få fler timmar. Det handlar om att personer som har behov som inte är praktiska skulle få räkna in även det som var motiverande och vägledande i liksom de vanliga grundläggande behoven. Om man behövde ett motiverande stöd för att äta, klä sig, tvätta sig och så vidare. Och sen så var det personer som löpte risk att skada sig själva eller andra. De skulle få tillbaka möjligheten att få personlig assistans för att förebygga sådana situationer. Och om jag börjar med barnen så var det ju så att man införde ett nytt föräldraavdrag som skulle ersätta den gamla modellen där man tittade då på vad var normalt föräldraansvar och så tog man liksom bort timmarna som motsvarande det som andra barn i samma ålder behövde hjälp med. Och det här var ju, fungerade ju ofta väldigt godtyckligt och man gjorde också stora avdrag. Och i praktiken var det väl så att barn under 6 år hade inte en chans att få personlig assistans. Nu skulle det här schabloniseras och godtycket skulle försvinna. Men avdraget skulle också vara så litet att även små barn skulle få möjlighet att få assistans om de hade stora behov. Och det här känns ju som att det var väl klockrent. Det här borde ju funka. Men då får Försäkringskassan för sig att de ska göra dubbla föräldraavdrag. Så vad de har gjort nu sedan årsskiftet, det är att först har de tagit hänsyn till vad som är normalt föräldraansvar på samma sätt som de gjorde tidigare. De säger att de tar bort det som inte har med barnets funktionsnedsättning att göra. Det är en omskrivning för vad som tidigare var normalt föräldraansvar. Och sen när de då har kvar ett slags netto, då gör man det nya föräldraavdraget. Vilket innebär att barnen hamnar i ett sämre läge än innan. Så att det är... Vi kan ju ganska tydligt se det här och vi såg det på en gång därför att det här trädde ju kraft i årsskiftet och vi hade medlemmar som hade ansökt innan årsskiftet eller det var för tid som gällde innan årsskiftet så att Försäkringskassan gjorde 2 olika bedömningar av behovet. De gjorde en bedömning till exempel från oktober till december och konstaterade att ja men då landade vi på säg 60 timmar och så gjorde de en annan bedömning i samma beslut då från januari och framåt och då landade de på 43 timmar.
Så att det är ju ett tydligt bevis på att den här nyordningen innebär färre timmar till barn. Och jag vet inte, Försäkringskassan har ju liksom duckat lite för det här i vår kommunikation med dem, så menar de ju att det här är för tidigt att säga och det får vi se och sådär. Men för oss är det här kristallklart hur det här slår. Det är ingen tvekan om att barnen hamnar i ett sämre läge. Och vi ser också en försämring, framförallt för de barn som då är 7-12 år, som tidigare kunde faktiskt ändå få assistans om man hade stora behov. Och när barn i den åldern söker för till exempel förebyggande stöd, så kan vi se att Försäkringskassan kommer fram till ett väldigt lågt antal timmar. Som ju, de säger nej till personlig assistans. De säger att ja, men här har vi 9 timmar grundläggande behov när vi har dragit bort normalt föräldraansvar. Och sen när de då gör det här föräldraavdraget så är det ytterligare 7 timmar som tas bort. Så då blir det bara 2 timmar kvar. Och då betyder det att de här barnen får inte ens stöd av kommunen. Det hade de kunnat få tidigare. Kommunen hade gått in om det fanns ett grundläggande behov på 9 timmar. Men nu finns det inte det, utan nu finns det bara på 2 timmar. Och alltså får de här barnen inte ens stöd av kommunen. Så för dem är det en sån uppenbar försämring, verkligen. Så det är barnen. Det kan man konstatera att stärkt assistans blev inte som det var tänkt. Sen har vi de personer som då skulle få hjälp genom ett förebyggande stöd. Tidigare så gick ju de här behoven in under ett grundläggande behov som hette ingående kunskap, och förutsatte ju då att det fanns liksom att man hade ständiga utbrott eller att det fanns många situationer av allvarlig grad. Och utredningen föreslog ju att ett stöd som ska vara förebyggande bör ju inte ha något frekvenskrav, så att säga. Utan här är det ju viktiga att med det förebyggande stödet så kan man leva ett liv utan de här friktionerna som funktionsnedsättningen annars ger. Här valde regeringen, jag tror att det var för att de var rädda för att kostnadsökningen skulle bli för stor, men man valde att återinföra frekvenskravet. Man gick alltså ifrån utredningens förslag här och lade till själva i propositionen att det nog krävdes en del situationer i alla fall av allvarlig grad för att visa att det här behovet fanns. Det här protesterade vi och många andra organisationer mot och menade att ett förebyggande stöd kan inte ha som krav att det måste misslyckas hela tiden, gång på gång. Det är liksom det blir en moment 22, en omöjlig situation. Och det här har också visat sig nu i de beslut som vi har sett, att Försäkringskassan ställer höga krav, både på allvarlighetsgrad och frekvens av sådana här utmanande situationer. Och det är på en nivå som vi nästan upplever är värre än vad det var innan. Och kanske är det så att man blev ytterligare lite uppmuntrad då av att regeringen återinförde frekvenskravet, att man nu betonar det ännu starkare. Och det är faktiskt till och med så att Allmänna ombudet har hajat till och faktiskt överklagat ett beslut som gäller just förebyggande stöd och menar att var det inte meningen att det var fler som skulle komma in? Här ser det ut som att kraven är högre ställda än tidigare. Och det är faktiskt vår upplevelse också. Och sen har vi vägledande motiverande insatser. Och där skrev jag redan i debattartikeln att det verkar som att Försäkringskassan menar att man måste ha antingen eller. Alltså att stödet till de här att äta, klä sig, tvätta sig antingen ska vara praktiskt eller vägledande motiverande. Och det här har, den bilden har förstärkts därför att nu har det kommit flera sådana beslut eller förslag till beslut där kassan menar att nej, ska det vara vägledande motiverande insatser, då ska det syfta till att personen klarar momentet helt självständigt. Då får det inte finnas något behov av också av praktiska insatser. Och det här är helt verklighetsfrämmande och det finns inget sånt i förarbeten eller utredningen. Utan här handlar det ju om att man erkänner liksom båda typerna av behov, därför att nästan alltid är det en blandning. Och det kan ju handla om en person som ska duscha, som behöver lite procedurer först och vägledande motiverande stöd för att överhuvudtaget vilja duscha och liksom att överhuvudtaget komma igång med aktiviteten. Och sen kanske man kan göra en del. Man kanske kan tvåla in lite på axlarna eller schamponera en del av huvudet eller hålla i duschslangen. Medan assistenten hela tiden också måste motivera och vägleda. Plus att man måste hjälpa till och se till att det blir rent också. Att man tvålar in sig på de andra ställena och att man faktiskt duschar av schampot efteråt ordentligt. Och att det liksom blir ordentligt gjort. Man ska vara lite vanvördig. Så att det här är liksom, det är den assistans vi som finns i verkligheten känner till. Det är väldigt ofta en blandning. Och måste det vara antingen eller, då är det här helt meningslös förändring. Därför att det är så få personer som bara behöver vägledande motiverande insatser. Och dessutom blir det ju så då att då kanske den där liksom intvålningen som assistenten gör, det blir några minuter. Och då blir det i alla fall ingen assistans, för man kommer inte upp i 20 timmar. Så att jag skulle säga att även det här ser ut tyvärr
att landa i ett fiasko. Så att de här 2000, vi undrar verkligen, för det var ju Försäkringskassan också som gjorde en spådom att det här skulle bli 2000 nya personer. Men ja, vilka är de, kan vi undra. Det låter ju skrämmande, får jag säga, om det är så att det som var tänkt att bli stärkt assistans snarare blir en försämring. Jag skulle vilja höra med RBU och FUB vad ni säger. Vi kanske, nu ser jag Johan i bild här, så då väljer jag att höra med dig, Johan, som representerar RBU. Hur ser du på det här? Nej, men precis som Cecilia redan har berättat så RBU var ju också en expert i utredningen när det gäller stärkt rätt till personlig assistans. Då var ju det min företrädare Maria Persdotter som satt. Så jag själv har inte varit delaktig. Men jag kom ju in lagom när det började bli dags att sjösätta den. Och jag satt tillsammans med Lena Hallengren bland annat och kooperativet jag och några andra och pratade om det där, hur de skulle skriva lagen. Det var en typ av en hearing vi hade där. Och som sagt, lagen i sig är ju bra, lagändringen. Det finns inte så mycket att prata om, men det jag lyfte då, även de andra organisationerna framförallt, det var tolkningsutrymmet i lagarna, i lagändringarna. Att det var viktigt att man tänker på att det ska finnas så lite tolkningsutrymme som möjligt. Det kanske är en omöjlig uppgift i och för sig, men vi vet ju alla hur Försäkringskassan fungerar och tänker. Men sen när då lagen kommer så ser vi då att det finns väldigt, väldigt mycket tolkningsutrymme i den, vilket då har visat sig nu ganska tydligt att Försäkringskassan gärna utnyttjar det. Och det här kommer ta lång tid innan det här landar, för det kommer vara mycket som ska överklagas till domstol och så vidare innan man verkligen ser effekten av lagändringarna. Tyvärr har vi även sett hur domstolarna har förändrat hur de dömer i mål när det gäller assistans nu, om man jämför med 10 år sedan till exempel då. Många, många fler vann i domstol mot Försäkringskassan. När det gäller barn som då Cecilia pratade om, hur Lena Hallengren pratade om att upp till 800 mer barn skulle få assistans. Det är klart att ingen förväntas väl att det ska bli på några månader, men det ska ju, åtminstone ska vi se en tydlig trendkurva, alltså att det ska verkligen vända nu. Och det gör vi ju inte. Vi håller på att utreda det själva nu och försöker ta fram ännu mer material för att kunna stärka det här. Och det vi tydligt ser, det är dels det Cecilia pratade om, att man gör dubbla avdrag, både för föräldraavdrag och hur man gör avdrag i själva ansökan och sen gör ett föräldraavdrag efter det. Men även hur man fortsätter att i princip i allt under en ansökningsprocess så drar man ner på allt. Jag har ett jättebra exempel här när det gäller den här delen om att förebygga skada vid psykisk funktionsnedsättning. Jag skulle vilja ta den, för den är ganska tydlig hur Försäkringskassan tänker, hur man arbetar. Och just det här är citat direkt från beslutet. Att Försäkringskassan bedömer att den hjälp som X då behöver för att förebygga skada inte är grundläggande behov. Och det här tycker jag är viktigt, det här som kommer nästa. Det står i de medicinska underlagen framgår det att X då uppvisar bristande konsekvensförståelse, utåtagerande beteende och tendenser till självskadande beteende genom exempelvis rymning, springa ut i trafiken, sätta igång spisen, stoppa saker i munnen och så vidare. Så här säger Försäkringskassan att det finns medicinska underlag i ansökan. Men sen fortsätter de med att det framkommer inte av utredningen eller de medicinska underlagen att X på grund av sin psykiska funktionsnedsättning är utåtagerande, impulsstyrd eller självskadande på ett sådant sätt att det förutsätter ett kontinuerligt stöd för att begränsa allvarliga konsekvenser med risk för att du fysiskt skadar dig själv eller någon annan om du inte får hjälp. Och det där tycker jag är ett klockrent exempel på hur Försäkringskassan fungerar. Du har medicinska underlag. Du kan styrka svårigheterna, men det spelar ingen roll. Man avslår ändå. Den här pojken som det handlar om, han är född 2011.
har omfattande funktionsnedsättning och kom upp i 4 timmar och 5 minuter i grundläggande behov per vecka. Och det återkommer under hela ansökningsprocessen, hela ansökan, hur man drar av och drar av. Så att det här behövde de inte ens göra någon föräldraavdrag på. Vilket är ganska skrämmande. Så att i mångt och mycket så är lagändringen bra, men jag kan inte se att det här kommer gå falla så som det var tänkt på något vis. Vi behöver politisk styrning, stark politisk styrning över Försäkringskassan med direktiv och även mot domstolarna. Och hur man ska göra det, det är lite politikernas bord, samt att man måste göra lagändringar igen. Det är väl kul, det tar ju tid, men det måste bli mycket starkare lagar, tydligare lagar, så att det inte går att tolka på samma sätt som det gör nu. Tack för det, Johan. Göra lagarna tydligare. Ing-Marie, vad säger du? Är det som är svaret? Delar du samma bild som Johan och Cecilia, eller får ni några andra signaler? Tyvärr så delar vi exakt samma bild. Och det Cecilia skrev i debattartikeln, det kan vi hålla med om precis allt. Och också det Johan säger om tolkningen och tillämpningen av lagen. Så det vi får till oss från våra medlemmar är ju att det snarare har blivit svårare nu i vår än vad det var tidigare. Vi har inte kontakt med lika många barn som RBU och jag, men när det gäller det här med förebyggande stödet för personer med utåtagerande beteende och motiverande och vägledande stöd, så får vi väldigt många människor som medlemmar som hör av sig och berättar om hur de får avslag. Jag pratade med en anhörig häromdagen med vuxet barn med intellektuell funktionsnedsättning, autism, ångest och utåtagerande beteende, och som verkligen, verkligen behöver det här förebyggande och motiverande stödet. Och de fortsätter ändå. De hade sökt assistans tidigare och fått avslag med motiveringen då att personen inte hade tillräckligt praktiskt behov, alltså föra skeden till munnen, att det är väldigt mycket på den nivån. Nu hade de sökt igen i vår och fått avslag igen. Och det trots, det tyckte jag var det mest märkningsvärt, det konstiga var att den här personen får dygnet runt assistans av sin kommun, behöver det, har dubbelassistans stora delar av dagen för att inte skada sig själv och andra. Men får ändå avslag från Försäkringskassan i år. Och det tycker jag talar för att den här reformen och de här nya kriterierna inte har fått avslag i Försäkringskassans bedömning. Ett annat exempel, och det här handlar ju om att personer som behöver skyddas från sig själva och skydda andra. Och där hade de fått avslag för att assistenten sov inte inne i sovrummet på natten, men precis utanför, och hade då tillsyn över personen. Men de tolkade så att man behövde vara och titta på personen precis hela tiden för att det skulle falla in under kriterierna. Och det här också i kombination, tycker jag, med Johan var lite inne på det, Försäkringskassans hantering, där man tydligen väldigt sällan träffar de sökande, utan man gör intervjuer på telefon, man misstror läkarintygen, man misstror de anhörigas berättelser. Jag har själv en dotter som har dygnet runt assistans, men när hon sökte så kom de i alla fall ut och besökte och tittade och såg hur hon fungerade, men tydligen så gör man inte det längre annat än i undantagsfall. Och det gör ju att vi ser att det är väldigt rättsosäkert och att intentionerna med de här nya reglerna inte alls har slagit igenom. Vi tycker det är väldigt bekymmersamt. Jättetråkigt att höra, verkligen, får jag ju säga. Jag tänkte kasta oss tillbaka till just det här med förebyggande pedagogiskt stöd. Anneli, du jobbar ju med den här typen av frågor. Hur ser du på tolkningen att det måste finnas ett
Alltså att det måste ske incidenter ganska ofta för att man ska beviljas förebyggande stöd. Var det så det var tänkt? Nej, jag tänker att det var ju inte så det var tänkt. Och det blir ju väldigt, väldigt tokigt. Det blir ju fel på så många sätt. För att det här förebyggande stödet är ju liksom, när det funkar så får vi ju inte lika mycket då som är mätbart i utbrott. Och vi kan ju inte tänka att vi ska jobba så. Alltså det blir ju som att Vägverket skulle stå och mäta att de måste ha ett visst antal dödsolyckor på en sträcka för att sätta upp en massa skyddsräcken och skyltar och kolla över trafiken. Och sen också kanske risken när de ser att då slutar folk att dö, så tar vi bort det. Alltså jag tänker att det är där vi är nu lite grann. Och det gör mig väldigt orolig. För att det förebyggande stödet, tänker jag också att vi behöver ju ha en kunskap om det och vad det är och vad det innebär. Att det är så mycket saker där som kommer in. Och att det utmanande beteendet kan just bestå i olika saker. Vi kanske ofta tittar i det här att det är att en annan person kommer till skada eller att man skadar sig själv eller utsätter för fara, men att det också är saker som, alltså som leder till hög stress på andra sätt. Och alltså det som alla människor behöver, det är ju att ens vardag, saker som ska hända, att det är hanterbart, att det är begripligt, att vi förstår vad som ska hända och att det också känns meningsfullt. Och där i så tänker jag att där kommer ju också det här med kommunikationen in jättemycket, och att den behöver finnas och att vi behöver kunna ge stöd på så många olika sätt. Och det vi vet är ju att varje gång som det blir ett utmanande beteende så är det ett misslyckande för den personen som drabbas. Och det liksom för in i onda cirklar, det ökar den grundläggande stressen och ökar risken att det händer igen. Så vi måste hela tiden förebygga så att det inte händer. Och när det har hänt så ska vi också ha tid, för då ska vi ha tid att utvärdera och fundera på vad ska vi göra nästa gång för att det inte ska hända igen. Och jag tänker att det som vi vet är ju också att det händer mer sällan. Alla mår bättre av att få styra saker själva i så stor omfattning som möjligt, att få till autonomin. Och för att få till det så krävs det tid, framförallt om man har en begränsad kommunikation eller en annorlunda kommunikation. Det krävs också mycket kunskap. Och när vi hittar lösningar på hur kan vi göra så att det inte blir så här, när vi försöker hjälpa personen vi arbetar med att hitta strategier, så vet vi också att där krävs en stor kommunikation och en delaktighet för att det ska öka möjligheten att det lyckas. Så att det där tar tid, och med en begränsad kommunikation så tar det ännu längre tid. För vi kan inte bara säga att då gör vi si och så, utan vi måste försöka också att utifrån personens förutsättningar få den att känna sig delaktig i det som stöd vi ger och hur vi ger det. Och det kan se ut på så många olika sätt, tänker jag. Kommunikationen vill jag ju återkomma till hela tiden, för den är så viktig, och att den kräver jättemycket tid, för vi behöver vänta in, vi behöver tydliggöra, vi behöver återkomma, och vi måste också se till att vi inte tror att vi har en kommunikation när vi har en information. Och att det här handlar också om när vi ska förbereda för någonting som vi ska göra. För när vi ska göra saker som vi inte känner till, som vi är osäkra på, så är det större risk för högre stress, och där kommer i högre grad ett utmanande beteende. Vi behöver också jobba med avledningar när vi ser att stressen har höjts och att det är risk att man hamnar i kaos. Och jag tänker att det här förebyggande arbetet, det handlar ju dels om direktkontakten med personen vi arbetar med. Men det handlar också om sånt som att ta fram material, ta fram
saker att kommunicera runt, hitta hur kan vi visa vad det är som ska hända, hitta informationsmaterial om ett ställe som vi ska till. Ska vi på ett läkarbesök så måste vi hitta, vart har vi videos som vi kan titta på, hur kan vi göra, kan vi gå tillsammans via skärm in på Google Maps och se hur det ser ut dit vi ska, kan vi ha kontakt här och begära att här behöver vi faktiskt veta hur du ska se ut, doktorn som vi ska träffa, för att vi inte ska höja stressen. Det kan handla om så mycket olika saker. Och allt det där tar tid och det måste få ta tid. Och allt det behöver ju räknas in. Jag tänker att vi behöver verkligen komma ihåg detta, att vi i färre händelser så får vi så får vi ner stress och det kan bli bättre. Jag tänker så här, tack så mycket. För jag tänker så här, när man läste förslaget till den här lagändringen så var det ju egentligen, tycker jag, att man såg precis det du säger. Man såg att om det finns ett utmanande beteende och om det behövs ett förebyggande stöd, då behöver man väldigt mycket tid. Problemet idag verkar vara att man beviljar inte det här förebyggande stödet om inte det finns om det inte förekommer incidenter, och då blir det ju verkligen moment 22. Det håller du med om, va? Ja, men verkligen. Och jag tänker att det som man ser i de fallen som jag har tagit del av, så är det ju, alltså det är ett konstigt sätt att tyda, tycker jag. Eller ett tråkigt och hårt sätt. Det känns som att det finns okunskap hos de som tar beslut. Det finns okunskap i kontakten. Och att det är liksom ett område som är jättesvårt att besluta om när man inte är insatt. Och vi har också de som tar beslut som inte ens har haft telefonsamtal med den sökande eller dess anhöriga eller god man. För att ibland så har vi till och med så att man inte får ta beslut när man har haft kontakt, för då kan man ha en känslomässig påverkan. Och det blir väldigt, väldigt mycket tyckande, och okunskapen tror jag är en stor, ett stort hinder i detta, i hur tolkningarna görs. Tack, Anneli. Flera har ju nämnt att man kanske behöver en tydligare lagstiftning fast lagen precis har ändrats. Och jag skulle vilja höra med dig, Jessica. Du som är jurist, hur ser du på det här? Behöver vi gå in och ändra lagen med en gång? Eller går det här att rädda upp? Vad kommer att hända i domstolarna? Jag som har varit med länge, 15 år eller så, vet ju att det finns en kunskapslucka inom de bedömande och dömande instanserna här kring autism, utvecklingsstörning och smärta och skolsjukdomar, och man tvingar ju fram den enskilda att ge en ögonblicksbild här och nu, för den ska bedömas som stadigvarande eller tillfällig. Ditt yrkande bedöms utifrån det är du som ska bevisa det här. Och jag har det i mina anteckningar till idag, att ett alternativ är ju att vi släpper tanken på att det här ska kunna hanteras i rättsutvecklingen och skriver en lag som vi menar att den ska tillämpas, som inte ger så mycket utrymme för feltolkningar. Men det går ju tillbaka till det jag nämnde då, att jag söker assistans för en klient. Jag förklarar att det här är det nu. Förklarar jag att det är jättemycket incidenter nu, för att jag söker förebyggande stöd, då kan du slå över till att det går inte att förebygga. Eller jag har haft klienter som har haft för stora aggressionsproblem för att kunna få assistans tydligen. Söker jag utökning med någon som har pågående assistans och som har väldigt bra assistenter som har lyckats få ner aggressionen och få ner affekten, så kan jag få avslag på att de gör ett för bra jobb och kan notera för få incidenter just nu. Det finns ett förarbetsuttalande till medicinsk tillsyn där det fanns motsvarande oro. Men om assistenterna gör ett tillräckligt bra jobb och epilepsifrekvensen minskar, blir jag av med den medicinska tillsynen då, för att frekvensen av
livshotande incidenter sjunker, och då fick man ett lugnande besked att så länge sjukdomen är kvar så ska det inte vara så, men så är det inte på de psykiska funktionsnedsättningarna. Där får man har inte samma liksom utrymme att bli bättre genom assistansen, utan då ifrågasätts den. Vad gäller min erfarenhet är att det som nämndes av Ingmarie, tror jag, om det här med utredningsmötena som togs bort under pandemin och sen är svåra att få tillbaka, så har jag haft klart bättre utfall där jag har haft utredningsmöten fysiskt. Är det en skolelev så har jag alltid utredningsmötet i skolan ihop med relevant skolpersonal, så att inte vi har ett hembesök och sen att man ringer till skolpersonalen kallt, att de inte vet vad som har hänt under utredningsmötet eller vad frågorna syftar till, utan alla får samma frågor i samma rum. Då har jag fått förebyggande stöd väldigt snabbt. För då har bilden varit väldigt entydig, och man har kunnat titta på de individuella anpassningar som är gjort för den eleven i skolmiljö, i särskolan, som är anpassad i grunden. Så kassan där har jag väl kunnat få loss dem, men jag har ju jobbat uteslutande med de här ärendena som advokat i väldigt många år. Så att det är ju sådana som jag tidigare fått avslag på, men som jag kan få loss nu. På kommunsidan så finns det inget intresse. Det är generella beslutsmotiveringar. Man förstår inte varför man inte fick det här. Och vad gäller kvalificerad aktiverings- och motiveringsinsatser så tycker jag att det är den viktigaste förändringen i lagen för min del, som har också autism hemma och sitter med autismförbundet, att det är en sån insats som också möjliggör för mig att slippa bli berörd. Att om jag kan, även om det tar en timme, om jag kan, ta inte på mig utan visa mig hur jag ska göra istället, och att det ska ingå i det grundläggande behovet. Jag tycker det är centralt för principen om den personliga integriteten och självbestämmandet. Vill man feltolka den? Vill man bortse från den? Vill man kalla allting för allmän vägledning och påminnelser? Så har man stora kunskapsluckor kring funktionshinder. Och det måste vi på något sätt, när vi pratar om lagstiftning, så måste vi anta att de här kunskapsluckorna finns. Vi kan inte förvänta oss att varenda domare eller varenda LSS-anläggare förstår, ja, men egentligen särskolans pedagogik, eller hur man jobbar med någon som har demens, hur man jobbar med någon som inte vill bli berörd, eller man jobbar med någon som har en progredierande hjärnskada som blir sämre och sämre varje dag, man vet inte när man ska börja röra. Så länge det finns den fysiska förmågan så vill vi väl alla slippa bli berörda. Alla vill kunna själva. Och nu finns det ett grundläggande behov som möjliggör äntligen för mig att prata med skolpersonal och annan personal om det här. Nu får ni berätta om de muntliga insatserna. Jag vill höra allt om de muntliga insatserna. Allting ni gör som ni måste göra för att den ska kunna själv. Det är jätteviktigt. Jag har inte fått någon gehör. Och vi ser ingen gehör i de få förvaltningsrättsliga domar som har kommit. Ett par är bifall på förebyggande stöd och kvalificerade aktiverings- och motiveringsinsatser, med resten i avslag. Och det här måste man vara väldigt pedagogisk själv som ombud, men som sagt, jag tycker inte att det ska krävas på något sätt. Här är det ju någonting, det finns kunskapsluckor kring aggression, självskada, vad det innebär att sakna impulskontroll. Det finns kunskapsluckor kring vad det innebär att aldrig kunna automatisera en handtvätt. Att aldrig, hur många gånger jag tvättar händerna, aldrig kunna automatisera en handtvätt, men ändå varje gång vilja själv. Det är ju ett klart misslyckande för mig och besvikelse för egen del att den här delen av lagändringen inte haft genomslag just vad gäller kvalificerade aktiverings- och motiveringsinsatser. Att inte uppmuntra till det, för att det ligger så i linje med LSS:en som rättighetslagstiftning, att kunna få göra själv oavsett hur lång tid det tar. Absolut ser jag många dubbla föräldraavdrag, det är det vi ser. Och de flesta på kommunsidan bryr sig inte om att ange något grundläggande behov i antal timmar. De bara säger att du är den här åldern med avdrag för allting som är, som inte kopplas till funktionshinder, med avdrag för schablonavdraget. Det finns inget kvar att räkna på. Och det är väldigt svårt sjuka barn. Och väldigt autistiska barn och barn som där föräldrarna börjar prata om barnboenden för att man inte orkar. Men det finns inte ens ett grundläggande behov att räkna på.
Och det är ju inte en stark rätt till assistans för barn. Jessica, om man nu sitter i den här situationen att man har sökt om eller man vill söka om och så hör man de här pessimistiska tongångarna som vi alla nu har uttryckt. Eller, hur lång tid tar det eller kan det ta, tror du, innan det här rättar till sig i domstol? Och tror du att det kommer att rätta sig? Men jag hade, det var precis det som kom till, jag hade en liten så här timeline. Vi har redan suttit, när vi såg förordningen på föräldraavdraget, då drog vi öronen åt oss, vi som jobbar på den här byrån, att det här kommer inte bli bra. Det här föräldraavdraget, så som det kom till uttryck i förordningen, med de här gigantiska timavdragen, 2,5 timmar per dag upp till 7 år, från de grundläggande behoven, då förstod vi att det här kommer inte fungera, det kan inte fungera, det kan inte korrigeras i domstol, för det är uttryckt i förordningen. Det finns inget tolkningsutrymme, det där blev fel. Så det måste ju korrigeras av lagstiftaren. Vad gäller hur man ska förstå, hur man ska tolka kvalificerade aktiverings- och motiveringsinsatser, så är det ju när HFD, när Högsta förvaltningsdomstolen, får om 5 år kanske. Det kommer komma mer och mer förvaltningsrättsdomar som kommer överklagas till kammarrätten, men det kommer förmodligen ge en spret i kammarrättspraxis. Och jag tror, med tanke på nuvarande handläggningstider, att det dröjer en 3 år innan vi ser en ordentlig praxis från kammarrätten som vi kan skapa oss en uppfattning av. Och det är bra om man är, som du säger då, om man vill söka det här och man vill ha det här, då ska man träffa myndigheten, de ska träffa personen det berör, man ska träffas gärna på daglig verksamhet eller skola eller förskola, beroende på vad man är. Man ska prata med ansvarig specialpedagog, för ofta är det specialpedagogerna som kan prata om det här med förebyggande stöd och kvalificerade aktiveringsinsatser. Man måste gå ner på väldigt låg nivå och förklara vad det här är för någonting, och att den gärna faktiskt kan vara så beskaffad att man aldrig någonsin lär sig någonting. Och för mig är det liksom en självklarhet, kan jag aldrig lära mig handtvätt, då är jag på den nivån att det aldrig kan handla om allmänna instruktioner eller påminnelser. Utan då är det ju kvalificerat. Om jag är bortom det, att jag kan lära automatisera något enkelt hygienmoment, då behöver jag kvalificerade aktiverings- och motiveringsinsatser för att kunna göra själv. Ja. Nu tänkte jag att vi ska gå in och höra vad ni politiker säger också. Jag kan berätta innan ni får prata. Att, jag berättade förut att Heja Olika har gjort en enkät inför det här webbinariet. Och det var ju ganska intressant att ta reda på vad människor, inte bara proffsen här tycker, utan vad tror, vad tänker människor om den här reformen. Bara 20% av de 288 som svarade känner sig mer trygga efter att reformen infördes, alltså efter lagändringen, 20%. Av de som har sagt att de inte känner sig trygga har 18 haft omprövning. Av de som säger att de känner sig trygga har 6 haft omprövning. Så man kan väl säga att ganska få som haft omprövning känner sig trygga. Det är i och för sig inte så många som har haft omprövning, 27 stycken. Varav 5 fick de timmar de ansåg sig behöva. 11 fick det inte. Av de som har svarat, och en hade inte fått beslut ännu. Alltså det verkar, ska jag vilja säga, som att människor generellt delar den uppfattning som våra representanter för olika föreningar har uttryckt. Jag skulle vilja börja och höra med dig, Ulrika, för jag läste nämligen att ni har haft besök av Försäkringskassan som säger att det här stämmer inte alls. Hej, ja, alltså vi då är ju socialutskottet, för att det var ju en annan person i socialutskottet, Kristoffer Bergenblock från Centerpartiet, som initierade att vi ville ha gästas av Försäkringskassan, eftersom vi är flera som sitter där som också är engagerade i funktionsrättsfrågor. Och det var ju några månader sedan och alla kunde tyvärr inte vara där, för att det krockade med den här hjälpmedelsriksdagen, så att det var flera engagerade personer var inte med på det mötet med socialutskottet, men vi som var där gjorde vårt bästa och försökte ställa frågor, och det var väl så att då uttryckte ju Försäkringskassan att man inte alls delade den här bilden.
Det här är ju ett tag sedan nu då, så att det, är liksom, det återstår väl att se vad de skulle säga nu när ni har också samlat på er mer olika exempel och sådär. Det är ju väldigt bra att liksom kartlägga på det sättet som ni flera här har gjort. Så, men då var det var helt, ja, det fanns ingen förståelse för det här att liksom, det verkar som att ni gör dubbla avdrag eller det verkar som att syftet med den här reformen inte är uppfyllt och så vidare. Det var, vi nådde inte fram till varandra i det samtalet kan man säga. Så att det var väl otillfredsställande för flera av oss sådana där tror jag. Så att vi har ju i funktionsrättsgruppen eller nätverket i riksdagen där också flera här är med, alla vi som är med, flera är ju med i detta nätverk. Där vårt nästa tema för nästa träff är ju personlig assistans och det är ju flera här som kommer komma på det mötet som är på onsdag. Och det är ju vår, vi har ju initierat det då för att vi vill höra mer. Nu kommer ju det här seminariet, så nu har vi ju redan hört en hel del saker, men vi vill höra mer då från olika organisationer för att se då hur vi ska gå vidare med det här. Och jag tänker att det är intressant. Det är ju det som är det svåra när det är en reform som är den trädde i kraft för inte jättelänge sedan då, ur någon slags liksom lagstiftarperspektiv. Och samtidigt så är ju 8-9 månader nu då för familjer är ju väldigt lång tid. Om man helt plötsligt får en helt annan ekonomisk situation. Det är inte så många som har en sån buffert så att det inte spelar någon roll då. Att man får mycket färre timmar och att det liksom såklart påverkar livet på ett väldigt drastiskt sätt. Men jag är ju intresserad av att höra mer så där om man tror att det är möjligt att få ordning på det här utan att liksom igen då göra ändringar i lagen igen. Eller liksom om det går att få ordning på det på något annat sätt så är ju det intressant och borde kunna gå snabbare då, tänker jag. Tackar. Malin Höglund. Jag tänker så här att borde inte Försäkringskassan prata med er igen och säga det? Att vi pratade med er men vi sa fel eller... Vi pratade med er, men nu visar det sig att, ja, vad det nu är för någonting. Borde inte ni bli matade med den informationen? Det kan man ju tycka. Tack så jättemycket vill jag säga för att vi blev inbjudna också. Och vi är väldigt engagerade, vi tre i de här frågorna, så att det känns jättebra. Personlig assistans är ju en frihetsreform som ska värnas. Det tycker vi allihopa och vi värnar den verkligen. Det som vi hör nu ifrån er organisation är att det har försvårats nu till följd av den här lagändringen. Det är ju bara beklagligt. Försäkringskassan tycker ju inte det, så att där får vi fortsätta att ha en dialog. Det pågår ju också väldigt mycket nu i regeringskansliet. Stort lagstiftningsområde som innebär att ansvaret för åtgärder om personlig assistans inom LSS kommer att föras över till staten från kommunerna. Och det innebär ju att LSS-frågan ligger på regeringsbordet och det känns väldigt bra tycker jag. Den här utredningen också om statligt huvudmannaskap som överlämnades i mars till regeringen, så har ju den varit ute på remiss och nu tittar ju regeringen både på de svaren som har kommit in och på själva utredningen. Tidsramen där på det har jag inte när det kommer att vara klart, men det är en prioriterad fråga för oss. Tack Malin. Jag tror jag kommer återkomma med en fråga om det där. Men jag tänkte jag vill hoppa över till den andra Malin som inte ens Danielsson som inte fick presentera sig därför att du kom in lite sent, vilket vi visste om. Tack så mycket. Ja, nej, men jag tänker också att det här är ju otroligt oroväckande när det finns så olika bilder av vad det är egentligen som händer. Att Försäkringskassan förmedlar en bild, ni förmedlar en helt annan. Jag vet att departementet har ju begärt en uppföljning utav förstärkt assistans för att se liksom hur har det utvecklats under den här första tiden. Den ska väl komma här i början på hösten har jag förstått. Och den kommer ju vara väldigt viktig att titta på och se. Vad visar siffrorna helt enkelt? Vad stämmer de överens med? Sen tänker jag också att det är väldigt viktigt att vi som sitter i socialutskottet fortsätter att bjuda in Försäkringskassan. Vad jag har förstått så är det, har det varit väldigt ovanligt tidigare år att de faktiskt har kallats till socialutskottet. Och jag tror vi behöver ha de här frågorna top of mind hos dem mera. Och att man ser att utskottet vill följa upp den lagstiftning som vi har fattat beslut om hur den också tillämpas. Jag blev lite intresserad, du Jessica var inne på där vad det gällde föräldraavdraget, att
man borde göra annorlunda i förordning. Och det skulle vara väldigt intressant att höra lite mer om. Vad är det för förslag du skulle vilja se i förordning och som ni andra kanske också håller med om? För det är ju lite enklare sätt att lösa saker än att dra det hela lagstiftningsprocessen igen, apropå Ulrikas fråga där. Så hur skulle man behöva förändra förordningen på föräldraavdraget för att det skulle kunna bli bättre? Sen när det gäller den andra delen med kompetensen och också de förebyggande stödet, där tänker jag ju spontant att vi måste ju tillbaka till utredningsmöten. Försäkringskassan måste ju träffa personerna de ska fatta beslut om, och vi vet ju sedan tidigare att det blir ju mer rättvisande beslut när man faktiskt har möten och träffar personer på riktigt. Tack Malin, du ska få återkomma Jessica, ni ska få någon minut här och avslutningsvis, och då får du gärna svara på den frågan. Men innan det så tänkte jag bara säga att Försäkringskassan, någonting du också kan kanske fundera över och arbeta med, är ju Försäkringskassans samarbete med organisationerna. Det är svårt att få Försäkringskassan att ha dialog med assistansanordnare och assistansberättigade, och egentligen alla. Så att era dialogmöten är ju det kanske viktigaste i ett första skede, men också att det öppnas upp för en dialog. Men med det är bara 9 minuter kvar och vi är så många deltagare, så jag tänkte faktiskt skicka tillbaka frågorna nu till organisationerna. Vad anser ni behöver göras? Vad vill vi skicka med politikerna? Jag tänkte bara börja till Malin Höglund, som jag sa, återkomma till dig, därför att förstatligande tror jag alla tycker är helt nödvändigt. Men om man skickar över ett förstatligande utan att lösa frågor om behovsbedömning, så är det svårt. Men jag tar i samma ordning som vi började. Så Cecilia, vad skulle du vilja att, vad måste ske nu? Ja, jag är ju, när det gäller liksom det här förebyggande stödet och vägledande motiverande insatser, så tänker jag också att en stor del, det ser vi också, att det blir bättre när Försäkringskassan träffar den som söker. Det skapar en större förståelse. Jag vet inte om det är så att Försäkringskassan har många nyanställda och det är deras processer som har förändrats. Vi ser ganska många taffliga utredningar just nu från Försäkringskassan. Och det är klart att det är bättre om de åtminstone får med sig liksom ett korrekt intryck av personen och hur behoven faktiskt ser ut. Det är också jättebra om de orkar läsa de underlag som man skickar in när man söker och sådär. Det kan också förbättra situationen något. Men bortsett från det, så är det klart att vi är ju rädda för att det kommer att behövas lagändringar. För det är klart att om det här traskar hela vägen upp i domstolarna och domstolarnas kunskapsbrist gör att man väljer att vantolka lagändringarna på samma sätt hela vägen, då står vi inför att då är det ju bara en lagändring som kan rädda situationen. När det gäller barnen så tror jag också på en quick fix, och det är ju att man helt enkelt tar bort det här nya föräldraavdraget. Det var ju tänkt att liksom finnas där separat, men om det ska läggas ovanpå det gamla, och det snabbaste man kan göra är åtminstone ta bort det nya, så har man ju, då är man tillbaka på ruta noll, absolut. Det var inte det vi ville, men man har åtminstone inte en försämrad situation just nu då för barnen. Så att det är väl det första som skulle egentligen kunna hända på nästa regeringssammanträde. Det är ingen lång sak att ändra i förordningen. Det kan ju en regering göra jättesnabbt om man inser problemet och förstår att det är det bästa. Men sen efter det så gäller väl samma sak då. För att få tillbaka föräldraavdraget och så det var tänkt, så måste man kanske gå en långa vägen. Tack Cecilia. Johan? Jo, nej, men jag tänker lite grann på det du sa Ulrika, där när ni träffade Försäkringskassan. Det säger väl ganska mycket om hur miljön ser ut just nu. Att man har en myndighet som jag tycker är så verklighetsfrånvänd som det bara går. Vi sitter här organisation efter organisation och berättar om svårigheterna. Och vi får ju direkt ifrån de som söker assistans. Så det är inte så att vi sitter och spånar ihop någonting i någon hörn, utan det här är ju från verkligheten. Och samtidigt så sitter myndigheten och inte kan känna igen sig i det här. Vi behöver hur vi ska lösa det. Det är en jättebra fråga och så vidare. Men framförallt måste vi komma till ett rättssäkert samhälle. Jag menar, Jessica, med all heder till det du gör som advokat, men du ska inte behövas egentligen.
att ha barn med funktionsnedsättning är så otroligt krävande. Och då behöver jag känsligt att bråka med myndigheter. Man kanske har ett barn som kämpar för sitt liv eller syskon som inte mäktas med på grund av att föräldrarna går under. Det är galet. Ett sådant samhälle ska vi inte ha. Nu skulle man egentligen behöva stå vid sjukhusen och berätta till föräldrar som fått barn med funktionsnedsättningar. Grattis, du behöver en advokat resten av ditt barns liv. Så får det inte vara. Men framförallt så politiska direktiv har faktiskt till stor del styrt Försäkringskassan dit den är idag. Tidigare, framförallt från 2015 och så vidare. Så på något vis måste man kunna påverka och vända på den attitydinställningen hos Försäkringskassan. Hur man väljer att gå in i en process när man söker assistans. Tack Johan. Ing-Marie? Ja, jag håller med Cecilia och Johan om att någonting måste hända för att de här personerna ska få ett värdigt liv. Och vi tror inte att det var meningen att det skulle bli så här, att det skulle bli sämre, utan intentionen var ju att den här gruppen personer skulle få ett bättre stöd långsiktigt och tryggt och kunna leva ett liv i gemenskap och delaktighet med andra. Jag kan inte svara på exakt vad som behöver göras, men det handlar ju både om en liksom, samhällets värdegrund kring hur vi hanterar de här sakerna. Det handlar jättemycket om Försäkringskassans behovsbedömningar och att vi måste hitta ett sätt som är rättssäkert. Och vi ger ju också samma råd till alla som vill överklaga. Du måste ha en jurist. Alltså, det säger ganska mycket. Så vi hoppas verkligen att regeringen tar sitt ansvar och gör det som krävs för att vända tillbaka till vad är intentionen med den här reformen. Tack Ing-Marie. Nu har vi 4 minuter kvar, så Anneli får 2 minuter och Jessica får 2 minuter. Anneli. Jag kan också bara hålla med egentligen, men jag tänker ju förstärka det här att måste titta på föräldransvaret, se vad kan vi göra där. Det ställer till det, helt klart. Och jag tänker, bra att ni bjuder in Försäkringskassan. Fortsätt med det och gör det ihärdigt. Och jag tänker att vi har ett ansvar här, eller att ni som politiker framförallt har det, men att liksom, vi måste titta tillsammans, hur kan vi höja medvetenheten, allmänbildningen, om varför assistansen behövs. Vad det förebyggande stödet innebär och vilka konsekvenser det får. Vi måste se till att det kan inte finnas människor som ska sitta och fatta beslut som följer strikta mallar och som inte har någon som helst koll på människan bakom ansökan och inte heller på vad det innebär att ha en funktionsnedsättning. Jag tänker att vi behöver, det är liksom en ganska omfattande utbildning som behövs, men allt är bra. Så tänker jag utifrån min bakgrund. Jag har sett också hur mycket utbildning, fortbildning som behövdes när jag jobbade i den anpassade skolan i många år. Att det är, vi kan inte ha någon som kommer in och bestämmer, som inte har någon som helst koll. Vi måste ge dem koll. Så ja, fortsätt här. Tack. Tack Anneli, och så avslutar vi med Jessica. Jo, tack. Det var jättebra att Cecilia vågade säga det. Jag också tänker att man tar bort det här, den nya bestämmelsen om föräldraavdraget, eftersom den fick jättedålig effekt. Innan det så fanns det 2 predikat som var väldigt fina att ta fram och argumentera kring för de barn som man tyckte att det var orättvist att göra något föräldraavdrag överhuvudtaget. Teknisk vård eller i övrigt av sådan karaktär att det inte var lämpligt. Jag är van vid att kunna argumentera kring föräldraansvaret. Jag tyckte jag hade god dialog med myndigheterna kring föräldraansvaret och vi hamnade i regel i skäliga avdrag. I övrigt så håller jag verkligen med om att jag ska inte behövas. Det har jag alltid känt. Hur kan jag ha så himla mycket att göra? Varför sitter jag med det här ärendet? Det borde vara självklart. Varför sitter jag nu när vi har löst det ärendet i sitt möte kring verkställigheten, för att det inte finns någon samverkan mellan någon? Jag tycker jag får återkomma till 2 viktiga saker, och det är kunskap och samverkan.
Det är ingen idé att vi bara gör en lag och sen så finns det ingen ärlig samverkan. Det finns ingen lojalitet mot lagen, det finns ingen samverkan mellan myndighet och den enskilde. Sen finns det ingen samverkan till vården för att de stänger dörren för intygen. Eller. Det är så mycket här som handlar om kunskap och samverkan och lojalitet mot den svenska lagen. Tack så mycket, Jessica. Oerhört sorgligt om man behöver kasta någonting som faktiskt var menat att vara väldigt bra. Samtidigt så får ju politiken lyssna på vad som faktiskt händer, vad som timar och sker. Och det gör ni i era samtal med oss och med Försäkringskassan. Jag håller med övriga att jag är tacksam för att ni kallar till er Försäkringskassan och frågar om de kan förklara den statistik som faktiskt väldigt tydligt visar att det blev inte den reform som politiken ville. Varför blev det inte det? Tack så hemskt mycket alla deltagare. Klockan är 11. Jag hoppas att vi ses på andra möten. Jag hoppas att de är mycket roligare än det här mötet. Att vi kan glädjas åt framsteg vid nästa tillfälle. Tack ska ni ha, ni som är här och ni som tittar.